Sedan 2011 är han gift med stora kärleken Linda som han har två barn tillsammans med, och att familjen betyder mycket för Per råder det ingen tvekan om. När han medverkade i Anders knackar på 2018 blev det känslosamt för Lernström när familjen kom på tal. Hon förstår mig, på riktigt. Hon har varit med från början. Hon var med innan allting, innan jag blev han som leder, idol. Det är så himla värdefullt. För hon bryr sig inte så mycket heller. Hon är ganska oimponerad och det är ju en så sjukt bra egenskap, sa han medan han torkade sina tårar i TV4. Hon gör mig till en väldigt mycket bättre människa än vad jag är utan henne. Hon är väldigt fin. Och att paret har hållit ihop så länge beror på flera saker enligt Per själv. I en intervju med Svensk Damtidning berättar Lernström att han och frun har en speciell uppgörelse. Minst en gång i veckan bokar de in en kväll där bara de står i fokus och de får chansen att rå om varandra. Det har känts viktigt och är en anledning till att vi resterande sex kvällar är bättre föräldrar, bättre som par och bättre vänner. Det händer att vi tränar och spelar en padelmatch, men oftast har vi gått ut på restaurang och bara pratat under de här kvällarna, säger Per till tidningen. Att ta hand om varandras olikheter i relationen är nyckeln, tycker Per. Linda betyder supermycket för mig. Vi har en enorm respekt för att låta den andra vara som den är. Saker blir inte liggande för Linda, vilket är en jättefin egenskap som jag också har stor hjälp av, säger han.